Är du och Moa syskon? Nej, känner jag skojar. Nej, nej. Nu kommer folk tro det igen. Hej, Holly här. Jag spelar Elvira i Jobbigt. Och nu ska jag svara på era frågor. Det är mig. Eller vi skulle låtsas prata i telefon. Och typ så här, så fick vi, skulle vi svara på frågor. Typ visa olika känslor och sånt där. Och sen så fick vi typ, jag vet inte hur långt efter det var, men ett tag efter. Ja, men jag vet inte, det var kanske 2 veckor eller någonting. Nej, det var säkert mer. Ja, jag vet inte. Så fick vi reda på att vi hade gått vidare till casting nummer 2. Och där tyckte jag att det var ännu mer nervöst. För där var vi på SVT och det var mer så här, man fick träffa andra som hade castat. Och det var så här, det var så läskigt. Så skulle man gå in i ett rum och så skulle man typ så här prata ett manus. Och jag kommer ihåg att jag trodde så att jag inte skulle komma med, för det gick så dåligt för mig. För att jag typ glömde bort vad jag skulle säga och jag sa fel typ hela tiden. Men ja, och sen så efter det så fick vi reda på att vi hade kommit med. Och det var jättekul såklart. Men det var mest nervöst. Alltså, off. Ja. Mm. Jag tror att... Jo, när jag fick reda på att jag hade kommit med så... jag tror att det var Moas mamma, eller Moa som spelar Vilma då, mamma som typ ringde till min mamma och bara, har du sett att de har kommit med? Och mamma bara, va? Nej. sen så fick jag reda på mamma och ja, jag blev jätteglad. Eller det var jättekul. Gud, jag kommer inte ihåg vad den heter, men det var den här, jo, den heter typ Ska du träffa Jack? Det var så här, i klädaffären. Den släpptes som mitt andra avsnitt, men det var det första vi spelade in. Men då var vi så här, klädaffären och det var så, alltså vi var så, jag och Moa åkte dit tillsammans. Och vi var så nervösa, det var helt sjukt. det var, alltså det var kul och det var ju så lite, men det var en upplevelse för det var så första gången verkligen. Den är ändå ganska söt. Kolla på den där då. Vem har ens på sig det här? Men hallå, jag frågade vad vi skulle göra i helgen. Är du och Moa syskon? Okej, nu kommer det en gång för alla känner jag. Okej, jag och Moa som spelar Vilma är inte syskon. Vi är inte släkt på något sätt. Vi är bara bästa kompisar. Ja, så det var det. Ja, det var det. Vi går i samma klass. Mm. Vi går i samma klass, bor på samma gata. Våra syskon känner varandra, våra föräldrar känner varandra. Vi har känt varandra hela livet. Vi dansar i samma grupp. Typ syskon. Nej, jag skojar. Nej, nej. Nu kommer folk tro det igen. Nej, men vi är inte vad säger man, så biologiskt släkt och inte annat heller. Nej, vi är inte syskon. Nej, inte annat heller. Nej. Första grejen är att vissa tror inte att vi följer manus. Vissa tror att det är på riktigt, så ibland får man så här kommentarer. Varför är du så dum mot Vilma? Vad det är inte det. Så det är inte på riktigt. Vi följer manus och det, alltså det är inte ens våra riktiga namn och sånt. Och andra grejen är att det tar... För att folk, när jag säger så här, jag ska på inspelning. Bara, men kan vi ses efter då till exempel? För att avsnitten i Jobbigt är ju väldigt korta. Och då tror ju folk att det tar så här en halvtimme typ att spela in. Men det gör det ju absolut inte. Det tar ju kanske typ, vad kan det ta? Vad avsnitt är väl typ 3 timmar? Ja, det beror på hur långt och hur mycket och sånt där, hur svårt det är. Men ja, någonstans där. Så ja, det är en grej att det tar mycket längre tid än vad folk tror. Ja. 5 snabba med Holly. Okej, vänta. Nu blir det 5 snabba med Holly. Yes. Middag. Ringa. Nej, smsa. Typ Thailand. Utomlands. Hur gör man det? Ja. Lever inte? Jo. Ja. Det var allt för mig. Glöm inte att likea och prenumerera så hörs vi snart.